Idag är det äntligen blivit dags igen att åka hem till följare och kolla vem som gör den bästa hamburgaren. Och idag befinner vi oss i Småland. Och med det sagt, glöm inte att tumma upp den här videon, prenumerera på kanalen om du är ny, så kör vi igång! Nu sitter vi på väg till Noah i Eksjö. Det är lite bit utanför Jönköping mot Nässjö kan man säga ungefär. Ja, men han har skrivit till mig i 2 års tid såg jag på Instagram direct message. Han har skickat, alltså, jag tror det är över 20 bilder på sina hamburgare han har skapat. Och han säger att han gör liksom top notch burgers. Det här är något jag absolut inte får missa, sa han. Så vi är på väg till honom nu och jag ska ändå säga att jag är ganska så här, du vet, förhoppningarna är ganska höga. Jag hoppas att han levererar till max. Börja tischan är på som ni vet och ja, men vi kör helt enkelt. Eksjö. Ja, mitt ute i en skog. Kan jag inte säga, eller kan jag säga det? Det är ju det, va? Eller? Nej, men Noah, vi är på väg hem till dig nu och jag hoppas att du levererar då. Jag har lite känsla också av att du kommer langa bicken och det kanske jag också gör. Det blir jävligt kul. Mot Eksjö, let's go! Ja, du är framme. Eksjö, där konungen ska bo. Och helt ärligt, när jag åkte här med bilen, jag hade så här rutorna ner, jag kände hur det luktar kol i hela området här. Så jag tog grillen redan igång, om jag ska helt ärligt. Hoppas det, jag antar att det är kolgrill. Man kör alltid tutan där och knacken. Tjena, tjena! Tjena, är det bra eller? Ja, det är bra. Ja, kul. Det är fint, det är fint. Är det bara att stiga på eller? Ja, välkommen hit. Kung, kung. Tjena, boys, tjena, tjena, tjena. Du har ju DM-at mig en jäkla massa bilder på hamburgare. Ja. Och det här är någonting du... Känner att du är duktig på liksom där. Ja, jag brinner för det i alla fall. Du brinner för det? Ja, jag gör ju det. Jag tycker det är gott. Sen får ni tycka vad ni vill liksom. Ja. Jag tycker att det är gott. Han tycker att det är gott. Ja. De som jag bjudit på innan tycker det är gott. Så jag hoppas att ni ska gilla det alltså. Ja, men intressant. Vad är det här då? Det här är talg. Det är smält fett från nötkreatur som man steker i då. Som tål riktigt höga temperaturer så det blir god smak. Oh, jäklar. Men nu börjar det hända grejer på riktigt här. Det här är inte, du vet, nötfärsburgarna som bara med en ICA-ost på. Det är lite mer avancerat. Ja, men jag försöker få så mycket hemmagjort som möjligt liksom. Alltså, ja. Lite egen mayo, picklad silverlök. Egen mayo? Ja, nu händer det grejer. Det här gillar jag, men det här ska bli intressant. Jag heter Noah, jag är 17 år och kommer ifrån Eksjö. Jag har en stor passion för matlagning och speciellt burgare just nu då. Jag går andra året på gymnasiet som är restaurang. Och det tycker jag är väldigt intressant att gå. Jag har varit rätt nervig inför att Samuel ska komma för att ja, han är en stor liksom förebild för mig, både inom träning och liksom allting. Han har hjälpt mig att börja träna och allting, så det är riktigt kul att han ska komma, eller att han är här. Och ja, men det ska nog bli kul. Jag har inte kunnat sova i natt, men det. Idag bjuder vi Samuel på en smashed cheeseburger med lite picklad silverlök, bacon, hemmagjord vitlöksmajo, briochebröd, 2 puckar. Jag vet ju inte vad du kommer tycka nu, men vi har experimenterat lite. Men vi kör ju smashed burgers. Ja, så vi kör ju på gjutjärn på gallret sen. Ja, just det. För att få upp värmen liksom. Sen kör vi den här lilla grejen. Mm. En spackelspade. Ja. Som vi försöker få upp all stekyta med. Sen kör vi på lite ost. Lite lök, bacon. På med locket. Servera. Alltså, jag ska vara helt ärlig. Det här, jag förväntade mig inte att det skulle vara... Det du kör på riktigt. Det här är smashen, eller? Ja, exakt. Ja. Jag kör det också. Min farsa har beställt en riktig sån stekvikt, men den har inte kommit än. Så jag har också beställt en sån, men jag kör den här så länge. Den funkar, det funkar liksom. Bra. Ja, jag håller in den lite så den inte fastnar liksom. Ja, briochebröd. De här är ju de absolut. Bästa. Det är de bästa. Dumt. Man märker ju på, vi kollade på ett par andra briochebröd innan, 280 gram väger ett sånt paket. Mm. Man märker ju att det är luftigare. Liksom exakt. Ett sånt här där väger 200. Ett bröd ska vara ganska luftigt, för det, det får inte ta över smaken för mycket. Nej. Intressant. Men jag tror på det verkligen. Det här ska bli riktigt intressant. Jag känner redan att man har steppat upp en nivå från del 1 yes. När jag var i Skåne. Eko kanske levererar då. Fan, kul att se. Ja, men då kör vi. Det är en rejäl påse då. Var köper man en sån här racka någonstans? Granngården i Eksjö. Fan. Ja, det är bara Eksjö? Ja, jag tror det. Ja, det är så. Men hur många... Ligger här, den är på 10 kilo. Ja. 10 kg. Det är kol du kör. Ja, jag tänkte ju... Briketter måste man ju ha ibland. För att liksom, de håller ju värmen på ett annat sätt, känner jag. Ja, men så är det ju. Att det liksom... Det sätter sig mer i dem. Det tar ju längre tid att få upp värmen i dem. Men det sätter sig längre i dem. Ja. Och då liksom... För annars skulle jag fått liksom så att man kunde sprida ut briketterna över hela. Men nu fick jag rätt lite kol i och med att kol tänder ju snabbare. Just det. Så... Ja, det blev lite fel där, men jag tror det kommer bli schysst ändå. Jag frågar, du har två liksom... Ja, exakt. Jag kör... Ja, jag glömde säga, jag kör alltid dubbelpuckar. Mm. För att jag tyckte då får man in mer stekyta, mer ost. Ja, såklart. Så, och jag vill ju helst ha dem liksom... Men på båda plats samtidigt där? Ja.
Ja, okej. Okay. Så då kör jag dem samtidigt, smashar på dem, sen lägger jag liksom puckarna på varandra. Ja. Så jag får kör klart allt i en panna. Intressant. Ja. Kul. Men jag tänker att jag går och gömmer mig lite, så får du göra din grej, så ploppar jag fram när resultatet är redo. Yes. Liksom. Snyggt. Nu ska jag bara göra lite picklad silverlök här, så måste jag skiva upp löken så den får ligga och dra lite i lagen. Jag väljer att göra egen i och med att jag tycker att det får bättre syra. Man får bestämma själv hur länge den ska dra. Och den köpta tycker jag är lite clean i smaken och lite soggy. Mitt mål med matlagningen är väl ändå att kunna starta en egen restaurang där man serverar alltså sån mat som jag har blivit uppväxt med på ett sätt. Ja, men lite alltså enkel mat, inte för svårt. Husmanskost, köttbullar, potatismos, brunsås, alltså det är riktigt gott. Burgare såklart, för jag tycker att restaurangerna i Sverige... Jag tycker att restaurangerna i Sverige har lite dåliga burgare allmänt, förutom då liksom de riktiga burgarrestaurangerna. Nu ska jag bara skira lite äggula. Som menas att man separerar äggula från äggvita. Nu kör vi lite hemmagjord majonnäs här. Vitlöksmajon. Jag diggar att hålla det rent i köket här, så jag försöker plocka undan. Jag kör nu lite vitvinsvinäger för att få upp syran i majonnäsen. Och en sked tack. Som betjänt. Ja, exakt. Nej, men så vill jag inte vara. Men lite dijonsenap. Och saltet där. Och saltet hjälper också till att binda majonnäsen. Det gäller att hålla rent i köket. Det blir mycket lättare att laga mat då. Den här grabben, han verkar ha koll på riktigt. Jag har suttit här utanför och jag har hört hur det har hackats in i det här vispat. Så det är, nej, alltså på riktigt, jag är förvånad. Alltså när han skickade bilder till mig på Instagram och bara de här burgarna har gjort och kom till mig och jag är skitbra grejer. Jag tänkte, ja, men så där säger alla liksom. Men när jag kom hit och han presenterade vad han ska göra och jag bara hör ljuden och så här. Jag börjar bli lite så här, shit, det här kan bli bra på riktigt. Alltså riktigt bra. Det ska bli intressant att se vad han håller på med. Det är verkligen, jag är svintaggad på det här och jag vill inte ge för höga förhoppningar liksom, men det känns bra nu. Jag har en bra känsla, jag har inte så mycket att klaga på. Jag tycker, ja, fan vad kul. 10 kilo säck kol. Jag vill också ha det, vart köper man det? Vi kör ju högrev här då, såklart. Och så har vi lite bacon här. Vi kör högre för att jag tycker det är en mycket bättre fettprocent. Jag tycker bacon tillför fett som både ost och kött. Men jag tycker också att det tillför en sälta som, och rökighet som är riktigt god tycker jag. Saltpeppar har vi ute va? Yes. Finaste tofflorna. Inte alls så små. Såklart Icas ost. Den är, alltså de är tjocka, smälter bra. Nej, alltid kört på den här. Det finns ju de här Garant som är så här typ lagda som att de är värd guld, men det gör de inte liksom. Jag tycker de är för hårda. Jag använder ju då talg som är smält fett från nötkreatur. Och det gillar jag för att smaken blir så mycket bättre i hamburgaren av det. Får en helt annan smak. Jag älskar Sampes så här extas varje gång han gör något som är riktigt bra. Det är liksom så här, fan vad sjukt liksom. Hoppas jag får samma reaktion idag när jag bjuder honom. Det viktiga är att man inte rostar den här sidan tycker jag. För då får man inte, ja men det blir hårt då på ett sätt. Jag vill bara ha rostad ytan liksom. Många säger att man ska ha sallad i botten, men det är jag helt emot. Jag tycker att man lägger pucken på brödet direkt. Då suger du brödet upp fina köttsafter. Samtidigt som, ja men det blir bra smak. Alltså folk säger att det tränger ner för mycket köttsaft i brödet när man har, vet du, inte har sallad. Men det är bara bullshit. Säg typ 10 sekunder till. Får inte steka för länge för då blir det fan torrt. Han står och lagar där bakom nu. Det verkar vara dags snart. Jag vill bara säga, det är hur varmt som helst. Jag är så lökig. Men jag... Nej, så jag säger det. Han verkar kunna sin grej. Han verkar vara helt inne i den burgare. Det är liksom... Det är hans hobby liksom. Och det värmer. Det är kul att se. Det är jättekul att se. Jag är råtaggad på det. Jag vet inte vad jag ska säga. Burger. Jag ger den en stund till då. Jag försöker få fin yta på den här. Det går hyfsat bra. Nu ska jag platea dem på varandra, tänker jag. Där och så fucking nu. Nu är det dags, hörni. Nu är det fucking dags, hörni. Är ni med? Och den här
ska Sampe snart ha i sin mun. Där har vi den! Jajamän. Jäklar, alltså jag ska inte ljuga. Det här ser helt sjukt ut. Men vad fan, vad är det för trevligt på den här då? Jag vet ju lite grejer men inte allt liksom. Vi har picklad silverlök, vi har bacon, vi har två skivor ost, två puckar. Och vi har vitlöksmajo och ett briochebröd. Okej, det här låter sjukt spännande. Mm. Riktigt bra. Det är en dubbelpuck, det gillar jag verkligen. Jag hugger i nu alltså. Jaså. Jag hugger i, oh jäklar. Alltså det här. Ja, jag kör. 3, 2, 1. Yes. Satan. Är det bra? Ja, skojar du? Den här var ruggigt bra. Och så en till bite. Den här, den har ju allt på en burgare som jag tycker är nice. Mm. Det här är riktigt bra. Mm. Alltså, är det här favoritburgaren för dig eller? Ja, det har varit det nu de senaste veckorna i alla fall. Det är inte... Alltså det är en ost på varje kött. Ja, exakt. Ja. Jag gillar inte när det är för mycket ost. Nej, jag kan koppla det. Men det ska ändå vara så att det rinner lite ost, tycker jag. Mm. Ingen sallad? Nej, absolut inte. Jag måste bara säga, det här är... Av de jag har varit hemma hos hittills, måste jag säga att det här är... Det är den bästa jag testat faktiskt. Är det? Ja. Alltså ingen i Skåne var i närheten av så här bra, måste jag säga. Kul att höra. Ja, verkligen. Alltså kolla på det här. Man bara klämmer lite så här, du vet. Det där bara... pressas ut lite. Saftigheten. Det är inte torrt någonstans. Den börjar jag sent kommer glömma. Nej, alltså jag brydde inte. Han var riktigt bra. Jäkligt, det gjorde du fett bra. Fan vad kul. Men jag ska sätta mig och fundera lite så här. Det gjorde jag i förra videon. Då gav jag folk ett betyg. Ja. Efter jag hade käkat och sådär. Mm. Men jag kommer nog inte göra den här gången. Okay. Jag kommer sätta ett betyg efter jag varit hos alla. Men jag kan säga så här. Du kan sova gott i natt. Sampa har precis smakat på min börja nu. Fan, svinnervös. Fick riktigt fina ord av honom. Jag var verkligen inte beredd på den reaktionen. Jag vet att jag gör bra burgare, men jag vet inte att jag gjorde så bra burgare. Alltså. Mitt hjärta pumpar fortfarande. Alltså. Det här var riktigt bra. Alltså, extremt, extremt bra. Den här grabben vet vad han gör. Det var väldigt bra burgare. Det finns typ ingenting riktigt att klaga på, känner jag. Jag vet inte riktigt hur man kan toppa det här. Det här var väldigt bra. Som jag nämnde innan, jag kommer inte säga något betyg nu. Jag kommer säga ett betyg i slutet av videon när jag liksom varit hos alla personer. Och testat alla så blir det mycket lättare att sätta ett betyg. Så jag kommer inte säga någonting nu, men jag kan säga så här, det var väldigt, väldigt bra. Han ligger etta i serien hittills, ska jag säga. Lätt. Lätt. Fucking king. Fucking plong. Fucking dingledong. Yeah. Tusen tack för att du kom hit. Ja, jäkligt bra burgare, det ska du verkligen ha. Du gör det bra. Fortsätt med din resa. Väldigt nice. Men du själv är nöjd, hörde jag också. Ja, absolut. Ja. Jättekul att höra, men jag tänker så här, jag kommer bara ut och käka burgare liksom, jag måste ge någonting tillbaka. Så vad som än händer så får i alla fall ett flak. Någonting i alla fall. Jag såg, han drack ju en limon innan och du sa att det var favoriten, va? Absolut. Ja, fan vad bra, då får du sånt där. Fan vad schysst. Ja, håller du pigg och glad. Tusen tack en gång för att komma hit, det uppskattas verkligen. Och det är nu Mauri ska komma in med sin röst här och bara, nu åker vi vidare mot... Nej, vi har inte råd, det var så jävla dyrt alltså. Jävla snyggt, boys! Ja. De kan ju det här. Jag kan inte bara börja, han kan ju bara få båten. Nu ska vi hem till någon Jakob här i Eksjö, han bor i stan. Mycket snack om att han är väldigt kaxig med att han är ju bra burgare och det är fram och tillbaka, bla bla. Kom till mig nu, vart är du någonstans? Burgaren väntar och dittan låten så. Ja, vi får se vad han har att erbjuda. Jakob, jag är på väg till dig nu. Nu går vi in. Kolla vad det går för. Nu ska vi se. Båda, både den och den. Knack in, ni förstår. Tjena! Tjena! Är det bra eller? Ja, det är bara att komma in. Ja, välkommen. Eller välkommen, säger jag. Tack! Och jävlar, vi kör direkt eller? Ja, det är flytt så här. Ja, det är lite flytt nu. Okej, okay. Nice. Så det är inte jättebra här. Men jag ska visa min riktiga bra burgare här. Den ligger här inne. Ja, det, ja, vadå? Ja, lite. Den är klar eller vadå? Ja, typ. Men vad är tanken då? Eller så här, vad... Kommer du göra någonting med den eller vad? Ja, jag tänker att vi tar lite så här ost. Sen mikron liksom. Vart handlade du den där början någonstans? Kolla här. Jag vaknade upp och så gick jag till Lidl och så frågade jag dem. Och så var det någon kyckling och... Pork and chicken. Ja, American style. Ja, okej. Okay. Ja, men då måste det vara bra. Det är det enda som är på hamburgaren. Vill du vara med? Nej, jag alltså, ja. Okej. Okay. Nice. Nej, men du bestämmer ju själv liksom. Det är så här, om du känner att det där är bra, då är det bra. Jag känner att det är riktigt bra alltså.
osthyvlar. Sänkt. Oh, jo, där har du. Men du föredrar inte någon cheddarost utan du gillar den här osten då på smörgåsmackan. Ja. Det är favoriten. Det är favoriten alltså. Ja, det blev en bra slice där. Nice. Hur mycket kostade den där början om jag får fråga? Alltså jag har ändå lagt in ganska mycket pengar på den liksom. Ja. Ja, alltså kanske 10 kronor. Okej, okay. En guldpeng. Ja. Ja, nej men jag softar, gör din grej. Du, jag... Ja, just nu så lägger jag på lite ost här. Jag vet inte var den här osten kommer ifrån, men den verkar vara... Den är nog bra alltså. Så ska jag lägga på lite mer på då. Så här. Ska vi se vad vi har här. Ska vi lägga på lite gurka här. Den här blir säkert perfekt. Det var när jag skärde mig på en gång, men... Man måste ju vara lite snäll och så. Det är ändå en ganska bra hamburgare liksom. Så nu känner jag att jag är klar här. Alltså själv, jag tror faktiskt den här kommer att bli riktigt bra. Ska man ta lite sån här hamburgardressing också? Eller? Det är gott. Det är det. Till skillnad från de andra som gör hamburgare så är jag lite så här mer bättre än dem. Jag fick ju reda på det här igår. Jag har ju tränat ganska mycket på att göra mina hamburgare va? Så jag tycker vi kör in den här i mikron alltså. Hur länge tror du? Ja, vi kör 2 minuter. Nej, vi kör två minuter. Så är det bra att lite handsprit. Nej, alltså jag tror Sampi kommer gilla den här alltså. Det är nog mycket sån här, vad heter det, kalorier i den här. Tjena boys, är du redo för min hamburgare eller? Är den klar redan? Nej, den sitter i mikron nu. Mikron? Den liknar lite den där hamburgaren, det är bara att... Ja. Ja, jag glömde salladen bara. Ja, just det. Var det här ifrån du kastar vattenballonger nej, på folk? Nej, ska jag visa det? Kom hörni, jag ska visa. Jag har ju då gjort några videos när jag kastar vattenballonger på folk. Okej, ja, jag tror den är klar nu. Men jag tror den får vänta lite där. Ska vi kolla vad jag kastar vattenballonger? Ja. Här har vi då min jutetavla. Sen har vi lite så här. Nu blir det lite så här runt. Jaha. Här kastar jag vattenballonger. Men här stod jag. Men vad hände då? Fick du någon skit för det? Ja, mina kompisar stod och kastade vattenballonger här. Sen så stod det och skrek en kvinna. Det finns i min video. Mm. Och då så cyklade vi till sjukhuset där borta och chillade. Men vadå? Jag blev polisanmäld tror jag. Tror du? Ja, mamma fick ju ett samtal eller någonting. Vad säger föräldrarna om sådana dumheter då? Nej, alltså hon blir inte glad när hon får samtal hem efter varje video liksom. Ja, det är så. Men man får ju... Man får ju visningar liksom. Hur många butiker är du bannad ifrån här i Eksjö? Netto, men det finns ju inte längre. Dollarstore är bannad från här och sen i Nässjö också. Jysk, Biltema. Jag tror det är Donken också i Vetlanda. Men det fick jag inte göra en video på. Men sen Burger King. Det är någon glasskiosk där nere den är också bannad ifrån. Och sen några klädbutiker här där gamlingar äger. Så det är inte många butiker du kan gå till där? Nej, det är bara Coop där borta och sen Ica. Ska vi kolla på min hamburgare nu eller? Okay. Ja, du la på en cheddarost där, eller? Nej. Men var det där... Var det dressing? Ja. Okej. Okay. Och en gurka. Jag ska vara helt ärlig med dig. Aj, jacklar. Jag vet inte om jag vågar äta den här. Alltså, vad är det för kött? Kyckling och någon. Jag kan kolla. Det är pork och chicken. Alltså, det här är... Alltså jag kommer bli magsjuk efter det här, men vi kör. Ska jag få med gurkan också, är det viktigt? Ja. Är det rätt hårstrå? Nej det var det inte. Nej, jag pillar bort den här biten bara så. Helt blöt här i botten, men det är trevligt. Nu kör vi då. Åh! Åh! Rippa! Åh! Jag vill ha en spotte. Fy fan, vad var det? Det där är inte kyckling och det är inte kött och det är inte... Jag vet inte vad det är. Jag vet inte vad det är på riktigt. Nej, jag skojar inte alltså. Och sen en varm, tjock gurka som bara träcks in i min själ. Nej men alltså, det här kan inte vara lagligt att sälja. Ser ni det här? Alltså kolla. Vi tar ut en... Vad är det här? Ska det här vara kött? Det ser ut som... Fan vet jag. Sand. Jag är ledsen, det här...
10 av 10. Det här är ingenting att hänga i julgranen alltså. I Lidls burgare med en gurka på, lite ost från kylskåpet. Det här är fy... Det där var en läskig taste i min mun, kan jag säga. Nästan lite obeskrivlig. Absolut inte på ett bra sätt. Tack så fan, men din burgare var helt värdelös. Jag är jätteledsen att säga det, men det var kul att jag fick komma förbi. Gör aldrig mer hamburgare igen. Hej då. Jag tror han är lite så här, vad heter det? Han är sån här, du vet när man inte äter mycket mat. Vad heter det? John, vad heter det ordet när man inte äter mycket mat? Vad heter det ordet när man är så här rädd för att äta mat, typ att man tycker allt är äckligt? Alltså jag tror att det är så här lite kräsen liksom. Ja, gurkisburgare, det var inte riktigt något att hänga i granen. Men i alla fall, nu rör vi oss vidare mot Vetlanda. Vi ska hämta en tjej som heter Linn, och vi har blivit tipsade av hennes polare som säger att hon gör riktigt grymma hamburgare. Vi befinner oss i Vetlanda och vi har kommit hem till en koning här. Vi ska knacka på och bara kika om hon är hemma. Vad var namnet? Jag minns inte namnet. Nu plingar vi, knackar lite också. Nej, men tjena. Välkommen. Tackar. Är du bara sikra på det? Ja. Ja, men perfekt. Han bits inte, han är snäll. Alltså jag är helt hundrädd. För när jag var liten så hoppade de alltid upp på mig så här och rev mig och grejer. Hon är jättesnäll. Fast grejen är, alla brukar säga det, men min hund är jättesnäll. Den gör inte såna grejer. Och sen går den 5 minuter och sen är de där och... Här är grillen. Weber där nere i alla fall. Ja, men det är ändå bra. Vad är det för grill du arbetar med här då? Det är en global. En global? Mm. Nice. Och jäklar, vad gör man så här nu? Men vänta, du har ju... Aha, okej. Okay. Så där är en gjutjärn. Mm. Och här kan man... Om man inte var gjutjärn. Åh, ja, det här var ju en cool grill. Hur många burgare har du gjort då? Under... Förberett eller... Nej, men alltså jag tänker liksom under livets gång. Jag vet inte. Du vet inte. Okay, men, det är många. Alltså du är bra på det. Ja, det är... Du är bra på det, okej, okay, nice. Linn Söderberg heter jag, bor i Vetlanda här. Jag är 18 år och jag ska göra hamburgare. Jag är inte nervös för Samuel, jag är bara nervös för typ så att det ska göra något fel eller så. Idag ska jag bjuda på en högrisburgare, en smashed högrisburgare med 2 ostskivor och bacon, sallad, picklad rödlök. Det här är då grillen. Så jag ska börja med att tända den. Det är tyvärr ingen Weber, men det är en kopia. Fördelen med att använda gasol är att det går snabbare, men dock så smakar det inte likadant. Alltså själv gillar jag ju när det är så här kolgrill, för att då får man den här grillsmaken, men ja, men jag tycker det funkar bra. Här har jag förberett högreven. Bacon och ost, green garlic dressing och lite barbecue ska jag ha på med. Och så grilla med smör. Jag har briochebröd, alltså de här är riktigt goda alltså. Då ska vi se, här har vi högrisburgarna, bacon, ost, sallad som jag har lagt i iskallt vatten för att de ska bli lite krispigare. Ska steka dem i smör och matolja. Jag kommer använda mig av flingsalt och svartpeppar och vanligt salt. Briochebröd som jag sa innan. Här har vi en sån här smasher. Lite redskap, lite såser, garlic och barbecue dressing. Vi börjar med att hälla på lite olja så att inte smöret bränns. Ja, jag är utbildad kock här i Vetlanda. På en restaurang som vi hade själva då, som heter Gärdet. Och sen så har jag en pappa som är väldigt intresserad av mat. Så att jag har varit väldigt mycket med han i köket och lärt mig mycket och sånt där. Så ska jag smasha dem sen. Och så ska jag salta med vanligt salt först. Jag saltar väldigt mycket. För det kommer försvinna väldigt mycket liksom. Nu vänder jag tillbaka dem. Så vet jag att jag har saltat på den sidan. Och så måste man smasha dem jättemycket hela tiden. Jag kör peppar precis innan jag ska lägga på osten, för annars blir det väldigt dämt. Jag kör på lite olja på bröden så att de blir lite saftiga.
kraftiga så att den bränns lite lättare. Nu lägger jag på osten. Det är cheddarost. Jag ska stänga här så att de får, så osten får smälta lite. Nu ska de här få stå och vila lite. Jo, men alltså helt ärligt, det känns bra. Alltså, det, jag tycker så här, hon verkar koll på läget. Jäkligt kul att se. Jag blev fett imponerad av grillen om jag ska vara helt ärlig. Så här, halva gjutjärn och halva liksom, vanlig grill. Jäkligt coolt att se faktiskt. Så nej, men det ska bli spännande. Jag har grillat förbi henne och jag såg det är briochebröd vi arbetar med. Och det är bacon där också. Kul att se. Men det ska bli väldigt intressant. Magen, ja, den började skrika lite efter den började. Så jag tror... Jag har någonting att se fram emot, absolut. Halvflingan, vad tror du? Blir det goda hamburgare eller? Nu lägger jag på lite barbecue-sås på locket till hamburgarna. Nu lägger jag på dressingen. Green garlic dressing, som jag hoppas att han fortfarande tycker om. Jag jobbar på Pinchos här i Vetlanda. Jag är souschef. Men det är inte så jättemycket så här laga mat liksom. Ja, nu är vi klara. Burgarna är färdiga. Det känns faktiskt bra. Kunde blivit lite fetare kanske, men hoppas smaken är bra. Vi är klara, här ser jag, glider det in och det är tre burgare. Jag antar att jag inte ska äta allihopa. Nej, det nej, tycker det jag. Det behöver inte göra något vill. Nej, men jag kör en alltså. Det här, alltså. Jag måste bara säga, det här ser helt sjukt ut. Riktigt nice. Du får gärna presentera lite vad som är på. Det är green garlic. Green garlic dressing. Green garlic dressing. Yes. Längst ner, sen är det sallad. Burgaren, två ostskivor. Picklad rödlök. Picklad rödlök. Yes. Vad var det? Var någon barbecue-sås också eller? Ja. I toppen eller? Johnny's barbecue-sås. Johnny's, ja. På locket. Okej, okay. Briochebröd. Mm. Gott. Bra val, bra val. Ja, men jag smäller i en tugga här, kör vi. Mm, det här var riktigt bra. Riktigt bra. Jag hade testat att blanda med green garlic och barbecue-sås. Det är ju riktigt skön kombo. Det här var fett bra. Hur många olika typer av burgarkombinationer har du testat då? Tills jag hittade att det här var den bästa liksom. Nej, alltså jag bara tog allting som jag vet att jag gillar typ. Ja, okej. Och sen så vet jag att du gillar green garlic dressing. Mm. Jag testade det första gången igår. Mm. Och det var nice. Riktigt bra burgare, alltså verkligen. Känner du alla smaker? Jag gör det faktiskt. Man får en touch av lite bacon, lite barbecue, lite green garlic. Skönt med salsbar, lite krisp liksom. Alltså, jag sa snubben igår att han var ju fett emot att sallad och sånt där. Det kan jag typ hålla med ibland. Du vet när vissa hamburgsanger lägger det här salladsbladet som bara trycker upp hela. Det är lite onajst, men det här är ganska... Det är, det här är en platt. Och det är okej. Okay. Picklad rödlök är också fett bra. Det tycker jag är nice. Jag tyckte den här var riktigt bra. Alltså på, verkligen, jättenice. Det här måste jag testa. Vilken barbecue sås var det här? Johnny's, ja. De gör fan bra grejer. Okej, okay, men alltså det här var fett bra. Alltså riktigt bra. Jag kommer äta upp den här. Var inte orolig. En like, helt klart. Men jag tänker så här, jag kommer inte säga någon så här betyg. För jag sa i förra videon typ så här, ah, men det blir det här. Jag tänker att jag kommer lägga en summering när jag är klar hos alla. Då kommer en summering. Men jag kan säga så här, den här var riktigt bra. Alltså fett bra. Fan vad folk steppar upp sitt game. Folk är så bra. Folk tror att jag är en jävla burgargud och jag kan allt. Men jag är ju bara en riktig amatör som tycker det är gott att äta. Du bara gillar att äta dem. Jag gillar bara att äta dem. Nej, det är kul att göra burgare också. Det är kul att experimentera. Yeah. Men riktigt bra hamburgare. Det måste jag verkligen ge dig. Det gick bra. Hoppas han tyckte om den. Att han inte ljög. Jag testade göra dem igår. Men jag tyckte de blev bättre idag faktiskt. Så att... Det blir lite små ändringar och så att det känns jättebra nu. Intressant burgare, verkligen. För de vi varit oss innan, de har ju kört, du vet så här. Det är kött, ost... Och en dressing och sen är det klart. Här var det liksom, det var sallad, det var picklad rödlök, det var barbecue-sås, det var green garlic, bacon. Alltså såhär, det var väldigt mycket att börja, men det var inte liksom för mycket heller. Smakerna kombinerades väldigt bra tillsammans. Alltså det var på riktigt fett gott. Alltså jag blev förvånad, men hon gjorde det riktigt bra. Kul att se och kul att vi
var hemma hos en tjej också som gjorde en burgare. För burgare kan ju oftast anses vara lite så här test och grabbar, det är bara grabbarna står vid grillen och så vidare. Men nej, tjejer kan också grilla. Här har vi ett bra exempel på det. Kul att se, kul att smaka. Och jag ska fundera ut lite här hur vi lägger upp det här, vad vi är för betyg. Jag kommer hit och käka burgare liksom, men jag måste ge någonting tillbaka liksom. Så jag måste ge någonting tillbaka. Så du får det här. Som tack för att vi fick komma hit, det uppskattas verkligen. Och nej men tack för att vi kom hit. Jättebra god hamburgare, fortsätt göra din grej. Det är du duktig på. Det måste jag verkligen säga, Vetlanda levererar. Ja, jag säger väl tack och hejdå här. Tack själv. Om det går så. Efter besöket i Vetlanda så var det dags att rulla vidare mot Värnamo till den sista personen som tydligen ska vara riktigt vass på grillen. Och då menar jag riktigt, riktigt vass. Nu är vi hemma hos den sista grabben, lite utanför Värnamo. Den här grabben ska ju då vara alltså den bästa av den bästa. Av vad jag har hört och sett, vi vet inte om det stämmer. Det ska bli intressant, häng med. Det är Lars här. Nej, men tjena. Tjena, Samme. Är du rally? Det är mycket bra. Ja. Välkomna. Tackar, tackar. Jag stiger på det. Stig på. Magihörnan. Magihörnan. Det är två grillar. Ja, och vad hände där då? Kastrullen. Mm. Karamelliserad lök. Okej, den är... Oh, ja, du håller redan på här. Den är redo, ska bara värmas på. Okej, och den där ser ju trevlig ut. All right. Och jag ser att här ryker lite. Här ryker det. Ja, det är gjutjans heller. Gjutjan. Så smasha början. Ja, du ska smasha dem. Trevligt. Ja, du vet, när vi kom ut med bilen, jag kände faktiskt att det luktade lite rök redan. Det gjorde det. Så jag kände bara, okej, han är på gång hela nu. Du ska bjuda på ett par riktigt feta, eller en riktigt fet burgare. Är du bäst i Sverige på det här? Jag tycker det. Du tycker det? Jag tycker det. Åh, jäklar. Men kan vi snacka lite om det där? För du skrev till mig på Instagram och sa att du vann någon SM, ja men burgartävling. 2019. Jajamän. Vad var det för tävling? Alltså hur seriöst är det där liksom? Det var väldigt seriöst. Det var 20 team som ställde upp och vi blev utnämnda till första placering. Ja, det är så. Hur många är ni som tävlar i grupper liksom? Eller så? Ja, de flesta var 2-2 i varje lag. Och du var också 2-2? Jajamän. Okej, okay, men du kan fortfarande göra bra burgare själv, hoppas jag. Ja, det kan jag. Okej, okay, där har vi den. Det här är då en burgarpressare, en burgarsmash. SM hamburgare 2019, guld. Alltså jäklar, det var det här var van då? Jajamän. Åh, jävlar vad mäktigt. Var man inte någon så här typ 1 kilo högljusfärs eller någonting? Vi vann en grill från Kamado Sumo. Ja, ni gjorde det? Ja, okej. Okay. All right. Och sen vann vi 10 000 i vinstpott. Jäklar, men alltså det är riktig hamburgareproffs jag sa med. Hur gammal är du? Jag är 20. Du är 00 som är alltså? 00. All right, jag är ett skittaggad med det jag ska säga alltså. Gör din grej, jag gömmer mig lite så länge. Du får förklara för kameran vad du ska göra och så vidare. Så du får bara smaka sen. Kolla vad det går för. Kör hårt! Nu kör vi. Hugo Nerstedt från Forskjella. 20 år gammal. Jag jobbar som kock på Toftaholm Herrgård. Vann SM-guld i hamburgare 2019. Hamburgare är en stor del av livet. Jag älskar att testa nya grejer. Nytt kött. Nya grejer att lägga på burgarna som dressingar och allt annat. Jag har ätit en hel del, både på restauranger och gjort egna. Precis innan ni kom hit så då var jag nervös. Men det släppte rätt fort när man väl har snackat med honom och då är det inga problem. Jag kommer köra min egna grej med jävligt bra tillbehör. Jävligt bra ost och ett bröd som jag bara älskar. Jag vill veta att jag har rätt temperatur på pannan när jag steker burgarna. Så att inte köttsaften rinner ut, så att jag bibehåller allting i köttet. Ligga runt 230 upp till 270. Jag föder ett köttkuckarna för sånt. En blandning på många olika styckdetaljer på främre delen av kossan. Så att vi plockar ut de finaste delarna med mest fett i. Så att det är därför vi kan smasha dem och få en helt fantastisk yta på. Vad är det här för kött? Det här är det sjukaste jag sett. En blandning på de främre delarna av kossan. Detaljerna. Bland annat högre såklart. Ja. Resten kommer jag inte berätta, men det är sjukt jävla bra. Eller? Nej, ja det är så pass. Det där, puckarna ser lite speciella ut. Ja. Men det är, jag bara undrar lite, det är liksom, hur många är det? 6, 7, det är 8 puckar. Du ska inte lägga allt på en och samma burgare? 4 dubbla. Ja, du ska det? Ja. All right. Det är lite läskigt här, det är obrandad ost liksom. Det står ingenting. Ingen branding på bröden heller. Majon ligger i en sån här rackare. Är det någon så här special edition? Den här osten ser helt sjuk ut. Den är svensk. Den är svensk? Den är svensk. Får jag fråga, är det från Väddö? Det är Väddögårdsmejeri. Jag har hört att det ska vara det bästa av det bästa. Brödet är också från Stockholm. Ja, det är det? Det är det. Okej, okay. Och det är brochebröd du använder med? Potato bun. Det är potato bun, okej. Okay. Du tycker det är bättre eller? Körde det på SM-början. Ja, och det vann du med? Jajamän. Okej, okay. Så det här är... Du kommer typ köra den början som du vann med där antar jag, ungefär. Lite små grejer likt jag. Ja, okej. Okay. Men inte allt. Inte allt, all right. Alltså det här är... Oh.
Nej, det är inte du fattar hur taggad jag är. Det kommer bli helt sjukt alltså. Det här känns jävligt bra. Jag tror att Sampa är riktigt taggad på början. Och det kommer vara lätt att övertala. Jag tror det är dags att börja köra snart. Tycker att vi brassar igång nu. Saltar du en hamburgare med flingsalt kommer den aldrig få in i köttet på samma sätt som du får med ett fint salt. För jag kör alltid vanligt fint salt på mina burgare och allt annat jag tillhör. Taitoban från Stockholm, The Barbecue Company, lite företag som gör dem. Jag tycker de är helt fantastiska att köra till sån här fast och så vidare på början. Får man inte tag i detta så funkar garant också precis lika bra. Brioche, där monterar du i smör i degen. I en potatoban så kör du med potatisstärkelse. Så du får lite fastigare bröd nästan. Jag tror de huggit bra. Hemmagjord. Det är det bästa. Jag kör med fin vinäger i. Champagnevinäger. Det betyder att de lagrar den på champagnefat nere i Frankrike. Så du får en len och slät champagne. Eller en vinäger som du tillsätter i. Tycker jag är trevligt. Där ser helt sjukt ut. Det ser helt sjukt ut. Ska jag skära den eller ska jag bara käka som den är? Vad tycker du? Ja precis, vad fan du vill. Vad föredrar du? Bara slafsa. Ska jag bara slafsa? Ja. Okej, och jäklar. Men var befinner sig på den här hamburgaren då? Om du vill förklara. För det här är det sjukaste jag sett. I botten och på toppen. Hemmagjord majonnäs. Ja. På toppen sen har vi karamelliserad gulök. På första pucken har vi dubbla cheddar från Vädde. På andra pucken har vi en cheddar. Det är dubbelpuckar. Hur många gram är varje puck? 90. 90 gram, okej. Okay. Vissa säger att 80 är perfekta. Varför 90? Du tycker det är... Nej, tycker det är nice. Ja. Då får man lite bite i den också när man äter den. Okej. Okay. Alltså här... det här är det sjukaste moment i mitt liv. Jag tror inte du förstår. Nu kör jag då. 3, 2, 1. Åh, herregud. Nej. Det här är helt insane. Jag tror inte folk förstår. Alla som kollar här, som sitter vaken på natten och är svinhungriga, de kommer vi... Det här är helt sjukt. Jag förstår varför du vann. Jag förstår varför du är the number one i Sverige. Men då, är det bara folk... Det var alla möjliga åldrar som tävlar också då? Ja. Så det är inget speciellt så här. Okej. Okay. Vad är liksom nästa tävling då i Sverige? Då är det inte Sverige, då är det Europa. Du är Europa? Ja. Men så du är den ledande i Sverige på hamburgare? Ja. Det är helt sjukt, jag sitter där, jag förstår varför. Det här är det sjukaste jag ätit. Det är den sjukaste hamburgare jag ätit. Nej alltså, ja, du gör ett jävla bra jobb alltså. Jag vet inte, shit, det bara smälter i munnen. Alltså du behöver knappt tugga, det är det som grejer. Nej men det är det så, eller hur? Alltså så här. Vad tycker du om brödet? Mm. Det här brödet, du måste skriva sen till mig vart jag hittar det. För du sa Stockholm, eller hur? Ja. Då så. Då plockar jag med mig några på vägen hem. Vi är liksom på episode 2 i den här serien. Jag vet inte riktigt vad som ska kunna slå det här. Nu, vi drog ju till dig liksom. Och det här är ju the number one. Jag bara, hur ska det här gå till? Jag äter upp hela alltså. Jag kör. Är det okej? Okay? Ja. Ja. Mm. Du kör inte peppar på köttet eller? Nej, idag gjorde jag inte det. Nej. För jag också slutar med det. Jag kör bara salt. Det är typ mer nice, helt ärligt. När man är hungrig. Mm. Då är typ allt gott. Ja. Nu när jag kom hit. Jag var inte hungrig. Nej. Men ändå. Så är det här liksom helt sjukt. Jag bara, den bara flyger ner. Alltså den är så här. Nej, jag vet inte vad jag ska säga. Det där var det, nej alltså jag överdriver inte nu. Det där var det sjukaste jag käkat. Men som jag säger innan, när början kom in i munnen.
och den bara smälter, man behöver knappt tugga själv. Då vet man att då är det en bra burgare. Och där var vi idag. Det här var helt sjukt. Finns faktiskt inga ord. Hatten av. Så efter att ha käkat alla fyra olika hamburgare så kände jag att det var dags att sätta ett slutresultat. Gurkis får en minus 1 av 10 ifrån mig. Varsågod för den. Och när det kommer till Noah och Linda så tycker jag det var väldigt svårt att välja vilken burgare som faktiskt var bäst. För båda var extremt goda och det var två helt olika typer av burgare. Men om jag ska vara helt ärlig så tycker jag att Noahs burgare var lite bättre. Så jag valde att ge Lin en 6 av 10 och Noah en 7 av 10. Hugos burgare var helt galen. Jag finner faktiskt inga ord för det om jag ska vara helt ärlig. Jag förstår varför han är nummer 1 i Sverige och det förtjänar han verkligen. Jag väljer att ge han 9,5 av 10 i betyg. 10 kan man ju inte riktigt ge för då har man liksom ingenting bättre att hitta. Så jag tänker att han får en 9,5 av 10 och det är från min sida ett toppbetyg om jag ska vara helt ärlig. Alltså, jag vet inte vad jag ska säga. Jag vet vad jag ska säga. Det är så här. Det här är den bästa hamburgaren jag har käkat. Och jag ska vara ärlig med dig. Du är en vinnare. Han är en vinnare. Det här är, de är obeskrivna hamburgarna. Han är helt klart vinnare, det går inte att sätta ord på hur gott det är. Du borde öppna upp en egen hamburgersang. Nej men jag säger det, men han behöver spons. Hjälp han, sponsra han och han gör det. Då serverar han den här början, för det är helt sjukt. Jag vet inte hur mycket du gillar Nocco. Gillar du Nocco? Ja. Ja men då så. Jag har ett flak limon. Sen har jag har typ ett flak Caribbean. Limon badbyxor till dig. Där. Du får tre par. Vattenflaska, gymbag. Sen får du en gratis middag på BAP. För dig är en polare. Så det är bara full meny, vad ni vill. Bara sätta på. Burgers and pastrami i Stockholm. Det är mitt pris till dig. Och jag tackar och bockar för att jag fick käka den här otroliga hamburgaren verkligen alltså. Jag länkar hans Instagram i beskrivningen och allt möjligt. Damer och herrar, jag tror vi avslutar videon här. Jag står här bredvid Sveriges absolut bästa hamburgermaker. Och det här är helt sjukt. Tusen tack för att ni kollade på den här videon. Glöm inte att lämna en tumme upp. Prenumerera på kanalen om ni är nya. Ja, hur fan ska folk slå dig nästa gång? Det är helt omöjligt. Det är helt skriv vilken stad vi ska ha till i nästa avsnitt. Så kanske vi gör det. Tack för blicken. Kagge.